Tjena Anna Melina. Jag såg just din musikvideo där, den här drömska uppe bland molnen grejen. Jag gillar det jävligt mycket. Men flög du på riktigt eller var det sån där så kallad trickfilmning inblandad? Ja, alltså det är en vanlig fråga. Jag försöker inte avslöja så mycket för jag gillar mysteriet i det, men nej, det är trickfilmat. Tjena Anna Melina, jag funderar på om det var svinkallt i vattnet när du spelade in din nya video i Costa Rica, var det? Det var inte kallt i vattnet, det var jätteskönt. Men det var extremt salt efter typ 5 timmar att ligga i vattnet, så att jag kunde typ inte känna min hy efter dem. Men det var väldigt skönt. Om man googlar ditt namn om 5 år, vad kommer man få fram för resultat? Typ en marinbiolog. Nej, man kommer få fram en musiker. Och en marinbiolog, förhoppningsvis.